Det är ju det alla spelare vill ju. Man vill ju slippa de här träningarna. Jag är själv inte någon särskild träningsspelare om man säger så. Jag är ju, försöker ju vara en fotboll. Alltså jag gillar att spela matcher. Så det är det alla spelare, tror jag i alla fall, ser fram emot. Annars är det ju tokigt om de inte gör det. Sen har vi nog en fördel att vi är ett ungt lag som vill utvecklas och förstår innebörden av träningarna. Många lag med äldre spelare så lever för matcherna. Vilket vi också gör såklart, men vi ser också vad som händer när man gör bra träningar i veckan. Men det ska bli jäkligt kul att komma igång. Ja, idag ska vi jobba lite med omställningsspel sen efter uppvärmningen, så att, jag hoppas vi kan ha nytta av det på fredag. Bra killar! Ja, men framförallt är det väl en tonvikt på extremt unga spelare. Medelålder på 20-21 kanske. Med något undantag med äldre spelare och sådär. Men framförallt väldigt ung trupp, ett ungt lag. Väldigt fotbollsskickliga, formbara, taktiskt skolade. Vår utmaning är ju att hantera kanske motgångar. Vilket vi såg i fjol, att jag tycker väl att vi fotbollsmässigt och kvalitetsmässigt var det bästa laget i serien. Men att vi kanske inte riktigt kunde hantera lite motgångar, när vi släpper in något mål eller något liknande. Hur mycket har ni pratat om det? Don't mention the war. Nej, men det är en tajt grupp. Framförallt nu detta året och förra året så är det väldigt mycket gamla HF-are. Jag har spelat med 90% av truppen i HF ungdomslag. Vilket det är ju bra att man har en sammansvetsad grupp sedan innan. Men sen är det också en svårighet att få in andra som inte kommer från HF. Men det tycker jag vi har lyckats väldigt bra med. Johan, kan vi få en spelare? Dels var det på grund av att vi har en bra ledarstab som har arbetat med detta. Och att vi har äldre spelare som har välkomnat alla nya som kommit. Och på så sätt fått ihop en ganska stark grupp. Jag är inne här på mitt, skulle säga, tredje år nu. Nu är andra året med Erik här också. Lyssnar på spelarna och så han kan mycket fotboll. Man märker ju det också när han är på plan. Han kan ju komma hit och så spelar han med oss och så kan han ju nästan dominera en träning om man säger så. Fan, missar det en touch eller en passning. På det sättet är ju både det och fotbolls, alltså rent taktiskt kunnande, så är han skicklig. Man märker att han har bra kunskap inom fotbollen. Ja. Min roll har förändrats lite. När jag kom för 3 år sedan var jag väldigt tillbakadragen, lite försiktig. Dels för att vi har mycket äldre spelare som nu har försvunnit. Men det har också gjort att jag får ta mer ansvar. Inför detta året kommer jag vara lagkapten också. Vilket jag ser som en stor roll som jag ser fram emot att kunna axla. Olle eller Danne kan slå diagonal om ni känner att det är öppet av. Ni byter ju inte. Nej. Vad skulle du säga om någon frågar dig om spelidén? Hur spelar Hiphop's IK 2021? Ja, men alltså, det var väl en sak som Fredrik var tydlig med när han ville att jag skulle ta över efter Andersson när han slutade. Att hitta vill spela en attraktiv fotboll. Sen vad det är, där går ju meningarna isär kan man väl säga. Men passionsorienterad, vi vill styra spelet, vi vill dominera matchbilden. Ja, det är väl enkla sättet att förklara. Låta barnen göra jobbet, spela en attraktiv fotboll. Offensiv men ändå kontrollerad. Vi vill styra matcherna, helst genom att ha bollen men också genom ett aggressivt försvarsspel. En positiv offensiv fotboll, det står vi för. Hur bra blir Hittams IK i år? Jag tror absolut att vi kommer vara med i toppen och köra. Med det laget vi har. Ja, det är svårt. Det var en bra serie förra året också med Astrio som nu gick upp, Högarna som gick upp. Men samtidigt har vi Högaborg hamnat i vår serie som är ett jättebra lag i år. Halmia åkte ur tvåan i vår serie. Också superbra lag. Och det var inga lätta matcher förra året och det kommer det inte bli i år heller. Någonting som kännetecknar hela föreningen, att det finns en stöttning också från Fredrik och Kristoffer på sportkontoret där liksom, och stötta de här ledarna med dels vidareutbildning men även då liksom hjälpa till kring olika
ledarskapsfrågor och så vidare, och det tror jag gör Hittar väldigt unikt för att vara den här typen av breddförening som vi är. En inkludering på ett fint sätt, en bra sammanhållning, och nej, men jag får ändå säga att jag är stolt att bära klubbmärket.